Ser Johan stora ansikte rakt framför mig? Jag var inte framme. Vad fan, nu går vi tillbaka igen. Men jag har inte ens kommit tillbaka. Jag har inte ens kommit till laddningsskärmen än. Jag hamnade, eller jag kom precis ut i laddningen, så går jag in i laddningen. Så, nu är vi rätt. Ska vi gå ner igen? Nej, vi ska in i dörren den här gången. Jaha, kan jag få komma fram den här gången? För jag laddar fortfarande. Så ja. Alltså, fuck off. Alltså jag fattar inte. Jag har den snabbaste datorn av Johan och mig, men Johan är så mycket snabbare än vad jag är. Det är boomer här någonstans. Zambies! Zambies. Varför är det så mycket propane tanks här? Jävlar, vad fan, det är någonting bakom mig. Fan, står du och sparkar åt Vela Holm? Flytta på dig! Slice. Medic! Vad fan hände? Han är arg nu. Han brinner. Oh shit, han kommer närmare. Oh jävlar vad nära det där var. Kasta den då. Skjut. Oh nice. Dog han? Träffade honom? Ja, han dog också. Jag såg honom inte ens. Han brinner då. Pengar, pengar. Jag tror man kan reparera vapen här. Hej hej. Slice. Oh shit, jag har infected bomb. Och det ligger barbed wire. Var fan är det någonstans? Det ligger barbed wire mods här inne. Vad fan så stor? Kärringen ramlar inte. Jag springer ifrån. Men det är den infected. Det är bara hoppa. Till. Nu är han här inne. Där inne finns det rätt nice vapen. Jävlar, 32,000 damage. Den här ska inte ligga här inne. What have we got here? Lite alkohol. Jag har hittat 300 kronor för batteri. Har ni tagit modden? Ja, jag har tagit den. Jag tog jag modden. Nu ska vi se här. Nails. Uppgradera lagar rättare sagt. Molotov kan jag göra. Skulle vara så jävla svårt att hitta hela traden. Det kommer säkert inte finnas den på evigheten. Vadå? Kan man hitta barbed wire? Jag har. Varför startar jag med molotoven i handen? Jag kunde ha kastat den. Hur tar man sig förbi det här stället med propane tank? Varför har jag inte tagit bort min... min mace? Vart är min mace? Död. Ibland så bara biter den ut den för att du trycker för snabbt. Nej, men jag har inte ens macen kvar i mitt inventory. Ja, den biter ut den mot det vapen som ligger typ. För att du trycker för snabbt och plockar upp. Nej, jag plockade inte upp den. Nej, det har du... Johan, du har boomerang, eller hur? Jag har ingenting att kasta. Jo, där jo, jag här nere. Här har du 262 plus 16. Jag hittar orange skull. Vart någonstans ska jag... Vart är den där saken? Här nere. Här under. Här under. Det är zombies här. Vad ska jag göra av med dem? De kommer inte igenom. Nej. Så nu kan jag springa fram till det. Nej, det är man. Fan, jag kan inte sparka igenom dörren. Hä? Vad trevlig han ser ut. Man måste ha över 20 för den. Fy fan, vad häcklig han ser ut. Ja, jag kan inte plocka upp den. Fan, hans ögon och mun. Inte att se det. Get through the main hall. Är du dum eller? Kan du inte köpa? Ja, här finns det liv. Det är en human här. Jag tror han kommer vara aggressiv. Vänta på mig. Nej. Det står healar. Är igen? Jävlar, de är flera stycken. De är säkert 5-6 stycken här inne. Wow, de har pistol. Då tar vi fram våra pistol. Det vill ha med mitt maskinvärm. Nej, jag typ ett skott. Men jag har inget skott i det. Det är de. Jag vet inte. Jag hör bara en skrika ibland. Där är så. Jag såg någon. De gömmer sig bakom skylten. De står inte still. En död. Headshot, två döda. Det står en precis här runt hörnet. Aj. Jag flyttar på dig. Det är hur många som helst.
Varför kan jag inte... Tre döda. Sådär ja. Den här döda fan. Rage hade du på. Nej. Det finns jättemycket saker där borta. Så jag tror jag ska ha någonting. Ta några tv-apparater, då gäller det pengar. Defektiv pistol, det var en bättre pistol. Det var en jävla massa energy drinks här. Yeah. Jag hittade en pistol med 15 ammo. Alltså, behöver ni ett liv eller? Det finns galet mycket mat här. Jag regenerar. Det finns så många till som lever här borta. Aj! Han har typ dubbel pistol. Oh, det vill jag ha. Hittade frukt. Men den hade lite pengar. Det är väl 24 pistoler. Headshot. Kill him! Det är väl 17 pistoler. Alltså det är så jävla onödigt att du säger level. Det är en bra pistol. Fast den var jävligt hög level för den. Det är så onödigt att du är så hög level. Vi kan inte plocka upp vapnet. Not bad. Headshot. Det är en snubbe som står och brinner här bakom. Wow, det är två till här. Hjälp. Aj. Jag ska ta lite energy drinks, jag kommer tillbaka sen. Headshot på den där jäveln också. Den här står och brinner. You're not leaving alive! Alltså, man måste bli jävligt pissnöre på att dricka typ fem... Men man blir inte pissnöre på det här spelet. Åh jävlar, det är en bättre pistol än jag har. Jag trodde vi körde Sims här. Det är en level 25 pistol. Ja, det blir finns det 25 år. Det finns ammo här. Alltså. Man har en pissmätare, man måste gå på toa ibland. Det ligger någonting inne och brinner där. Dra ner gylfen och pissa på en zombie eller något. Här finns det energy drink som man behöver. Då blir det, då får man mini crits på dem. Can't hurt to look. Ja, de stängde dörren. De barrikerar dörrarna, vilka jävla bögar. Uh-huh. Var ska vi göra dit? Kom igen, nu rungar vi upp dörren. Det är en thug här någonstans. Hallå. Kaboom. Men fan, han sitter död zombie precis bredvid. Vad fan, han sitter fast i bordet. Jag blir han skadad så lite, men för att han har armor nu. Men jag kan inte pompa den här. Tack. Så. Han ligger fucked där om honom. Okej, då är här rumklappnad. Det finns lite lukta. Alltså, ingenting man plockar upp verkar ju ha någon annan. Så man får alltid det man inte behöver. Oj. Hallå. Jag var en critical på 500. Jag kommer inte förbi er. Flytta på er, jag lootar. Jag lootar. Oleander, vad fan är det för någonting? Det här är en till fakta. Holy fucking alltså, crowbar. Ni har alltså inget alternativ att regena HP. Jag tror inte jag har det, Johan har det. Nej, det har jag inte. Jo, du sa det förut. Jag tror inte den här gubben har det, jag kan kolla. Var fanns faktan? Där. Jag ska kolla om jag har det. Melee damage, stamina gain, damage. Nej, det är bara durability. Fint vapen. Vad ska det ligga jo, på? Jag har 3 i health regeneration. Fast det är bara när jag är packad. Är det på survival jag ska leta? Ja, men det är bara när jag är full som jag kan hela så. Åh, oh, det är en charge. Ifall. Jag kan inte göra det. Varsågod. Han är ute efter dig. Ska du in honom i elden? Åh, oh, jävlar. Var ska vi? Han är inne i elden nu. Johan är inte... Vad står du och skriker om här inne? Jag vet inte. Han är på oh han kommer igenom dörren! Det gör han inte alls. Han var så jävla nära att komma igenom dörren. Halva han var igenom. Det är han. Det är han. Nej, nu räcker det. Jag ser honom inte! Du skadar ett på honom i ryggen. Aj. Och jag sköt rakt genom din skalle. Ser inget. Wow.
Oh my god. Oh, jag slår mig. Få honom att rusha in i elden. Okej. Den har skadat 10 hela tiden. Jag ser ingenting. Åh, fuck, jag såg inte det där. Stå utanför räken här, fuck. Aj, han sparkar mig. Jag åkte bara bakåt. Jag ser ingenting. Han är inte rädd. Ja. Men det är fortfarande en charger. 3000 XP. Är du dum eller? Det var typ 700. Jag fick 3000 och det är inte för att jag är högt här. Det stod ingenting på mig. Jag tror jag fick 700 med en fick något. Varför vi kan fick inga pengar för dem. Alltså jag kan inte se någonting där inne. Röken är asirriterad. Ja, det hör. Nu står det säkert 20 snubbar här inne. Och glas. Let's take a look, shall we? Lemon juice. Det är alkohol i dem. Och kallar survivors. Killers are in here. Rascals. Killers? Ja, det låter ju bra. Då tar man fram pistolen. Alltså, jag har mycket alkohol som helst. Jag kan inte ens plocka upp alkoholen. Det är inte jag heller. Jag har 9 alkohol på mig. Det är inte jag. Jag bara dricker upp den hela tiden. Jag har fullt in. Det finns galet mycket mat. Det finns en medkit. Jag snodde den. Det finns galet mycket mat överallt här om någon behöver. Så snor du den precis framför mina ögon. Hell yeah. Är det ingen som behöver mat? Mm. Nej, vi är redan hela. Jag behöver aldrig. Okay. Hello. Oh shit. Ja, men det är det jag säger. Kasta ut den då. Bart. Kasta bara ut den. Ta det där. Åh, oh, det var någon som dog. Mm, jag vet det. Alltså, de tänker inte ens bry sig alltså. De tänker inte skydd eller någonting. Jag ser ingenting från den där snön. Vart fan är han? Han står på väggen. På den vägen då? Nej. Du kan hjälpa till med den där propane tanken. När man sitter inne i iron sighten, då är det AC-t. Jag hittar en propane tank. Att aima. Han är där bakom pelan någonstans. Boom, headshot. Jag dödar 2 pers. Jävlar, jag dödar många. Critical. Åh oh, jävlar, hon har med skinivär. Hon har asmycket HP. Zipper. Den heter Zipper, den har asmycket HP och den jävla... maskinivär här borta. Den kan inte se... Ah, oh, fuck, maskinivär! Vad fan, vad gör du? Akta dig för han... eller för kärringen här inne. Är hon dog? Yeah. Man behöver level 20 för skiten. Jag hittar den. Level 20. Det finns maskinivär här inne. Man kan inte testa upp där, vafan. Nej, jag vet. Det är asirriterande. Det är en jävla AK för det helvete. Fan, kan du ta lite andra? Hahaha! Jag har en. Hit, vafan. Nej. Det ligger en jävla AK där inne. Det är så jävla fuskigt. Ännu mer alkohol. Och det kan jag plocka upp. Kolla här. Ja, det ligger en AK där borta. Varför plockar ni inte den då? Därför att man behöver över 20. Jag hockade ju bara... jag spar... vad fan, jag hittade en... ett maskingevär i typ man måste vara över 20. Inte för att plocka upp. Jo. Nej, för att använda. Ja, men vi har ju försökt. Det finns en medkit här. Ja, men vad är den då? Så kan jag trada den till er. Inne i den där containern eller vad det är där borta. Var? Här finns det en medkit. Här. Här. Här finns det... där finns det ammo till pistolen. Och där finns det en medkit. Ja, jag har fullt. Finns det en medkit där? Sparkat. Oj.